Hallå mina vänner, det är alltid fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Och idag så sitter vi här. Det är Dakroto, det är torsdag. Och det är vår tradition som ni vet alltså. Vi sitter i vår Vikönings-Gemera alltså. Jag tog och ropade in den här bilen från garaget. Den är så fet. Jag tycker verkligen jättemycket om det här. Det här är verkligen en nice hypercar. Och det vi ska göra då är att vi ska gå in, ska checka ner summiten. Det är sista veckan och sista förberedelsechansen inför nya uppdateringen. Vi har en ny uppdatering som kommer nästa torsdag, eller nästa onsdag. Så att den här tiden på onsdag så sitter vi med, då sitter vi med ny uppdateringen, vilket blir fett kul. Så att det är sista, det är sista veckan nu, sista chansen att fixa allting. Vi ska checka vad vi har att jobba med. Mina förväntningar för sista veckan är inte jättehöga. Alltså så här, vi får se, vi har någonting nytt här, Red Molten Core Tire. Okej, all right. Ej, de där var ju nice. Ett par, 22 000. Okej, vi tar ett par sådana. Ifall ni inte har... var försiktiga med att spendera crew credits den här veckan. Med tanke på att ni får nytt motorpass nästa vecka. Alltså. Var väldigt försiktiga. Men de där däcken var ju nice. Okej, de hade inte varit släppa dem. Alltså. För som jag sa innan. Alltså förväntningarna på sista veckan i en uppdatering är inte höga. Alltså. Men nice med nytt gear, det gillar jag. Det verkar vara rätt nice vecka dock. Vi har Lightfall som verkar vara typ så här Fast and Furious, Need for Speed, mitt i natten race liknande event. Vilket verkar asnice. Vi har Fame Magnet Boosted Hypercar-delar. Tack så jättemycket. Behöver inte riktigt ha dem alltså, men man är ändå glad. Det vi behöver dock är silver den här veckan för Legendary Parts Boosted. Där snackar vi fet plat, eller fet pris. Nightfall Underglow har vi Epic också, ifall vi låser Platinum, helt ny. Men vi har one-to-one race, vi har drift med McLaren, all right. Vi har hypercar street race. Jag vet inte, det verkar typ rätt nice alltså. Det är liksom så här. Men det är lite så här Need for Speed Fast and Furious vecka. Ska vi fixa upp två street race bilar eller? Vi har två street race event här och så street race med GTR. Ska vi börja med GTR eventet och sen efter det drar vi pimpar till två stycken. Ja, det är stage 4. Nej, det är ju nytt event. Nej, det är inte. Och sen efter. Har inte vi moddat vår GTR? Jo, det har vi. Varför ser det ut så här? Vi har ju moddat vår GTR. Vi har ju pimpat upp. Den kan inte se i stock och den har inte ens maxade delar. Ja, den är inte stock. Den är... Är det att vi har gjort en Paul Walker GTR eller? Okej, vi får dra till... Till vår pimpstation alltså. Okay, vi drar och fixar upp dem en gång. Vi behöver fixa tre stycken street race, eller två street race bilar då alltså. Okej, ändå kul. Ändå kul. Det här gillar jag alltså. Det här är nice tema på den här veckan. Det är riktigt nice tema på den här veckan. Och som sagt, nästa tid den här nästa crew 2 video alltså, så är det en ny update. Jag är taggad på det. Vi får se vad för spännande det blir. It will be good times hopefully. Okej, först och främst så ta och sortera efter. Vi kör japanska street race bilar. Discipline street race. Country Japan. Och så låter vi oss se vad vi har att jobba med. Civic Type R, aldrig i livet. Honda S2000, ja tack, men inte idag. MX5an, inte idag heller. RX7an, inte idag. Inte RX7 den här, kanske. Nej. 3000 kanske. Vi behöver något snabbare dock. Alltså jag tror nog vi behöver gå in på liksom så R34-territorium. Alltså, typ GTR. Alltså det är GTR den vi behöver fixa till. Det är ju en snabb bil. Det är nog den snabbaste av dem här alltså. På riktigt, jag tror det är den snabbaste. Det är nog den snabbaste bilen vi har att jobba med. Okej, då blir det visual. Jag slår vad om en like alltså. Att den mest ratade delivery till den här bilen. Topp 100 delivery till en så här populär bil, okej. Okay? Det är Paul Walker delivery. Jag slår vad om en like alltså. Jag gör det. Är ni redo? Nej. Vad är det här? Down. Nej. Nej, jag var ju inte ens i närheten. Okej, okay. Oh, ja, det är bara... Darn it! Ej, vad sjukt. Vadå inte? Vadå? Vart är Paul Walker livery? Nu måste ju finnas en. Det finns ingen chans. Aldrig i livet. Är det något som är fel? Vart är... Där! Plats 15 000. Skojar du med mig? Aldrig i livet att den här... Okej, det här wide body, förstår jag. Den här då? Okej, Nismo. Most wanted. Den här är alltså mer populär än... Nej, vad sjukt. Svarta rutor är mer populärt än...
Jag vet inte, det kändes... Det där var jag inte beredd på, för att vara ärlig. Den där var inte helt beredd på, alltså. Har vi någonting vi vill ha då? Jag vill nog ha lite så här... Jag vill ha lite rising look, alltså. Det ska vara mycket mer blått. HKS då? Nej, kan jag fet. Nej, jag är inte jätte... Jag hade bara varit HKS. Jag vet inte. Jag är inte jättefan av... Jag vet inte vad den stilen heter. Den har något namn med så här manga... Många grejer på bil. I don't know, det är inte riktigt min vibe, alltså. Inte riktigt min vibe. Det här också lite fult. Är det här Liberty Walk? Ja, det är det. Jag vet inte, jag är inte nöjd, alltså. Men jag gjorde det jag kunde, typ. Den här bilen går inte att ha... Det går inte att ändra fälgar på den. Jag kom på det nu, det är ju hemskt. Jag vet inte varför det inte går. Rätt nice bodykit-delar. Jättetråkig spoiler. Och tyvärr stockfälgar förstör lite. Men annars, jag vet inte, den är inte helt dum, alltså. Det är rätt så fet. Jag smakade på alla Rise-grejer jag kunde hitta. Så att vi har rött neon har vi. Och så har vi de här nya däcken. De ser rätt nice ut, Molten Tire. De som släpptes den här veckan. Ja, jag gillar dem, rätt schyssta faktiskt. Jag vet inte varför de släppte dem. Jag klagar inte. Men vi köpte dem, 22 000. Det var riktigt pricey faktiskt, inte ljuga. Men de passade bilen helt okej, alltså. Ifall man ska gå så här på Rise-looken, så passade de faktiskt. De passar helt okej. Men det är jättetråkigt att inte kunna ändra fälgar på den här. Alltså så här, det är en grej man vill kunna göra. Och det går inte, det finns tre fälgar. Alla är officiella Nissan-fälgar. Och det går inte att måla om dem. Det är det som är så konstigt. Typ enda bilen. Det är typ bland de enda street race-bilarna i spelet man inte kan ändra fälgar på. Vet inte varför. Det är säkert någon sån här Nissan-grej att de inte vill att man ska kunna ändra om det. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men Toyota hade det. Ni vet Toyota. En av världens största biltillverkare. Med väldigt populära bilar i bilspel. Toyota Supra till exempel. Ja, AI86, ni fattar. GT86. Populära bilar. De tog ju bort sina bilar från varenda bilspel på planeten typ. För att de tänker att bilspel promotar illegal street racing. Man bara, okej. Jag såg den senaste Bruce Lee-filmen. Inte ska jag gå och bekämpa terrorister för det liksom. Eller fattar du, vadå? Gå och kolla en Bruce Willis Die Hard. Jag kommer inte krypa i air vents och liksom bli någon antiterroristagent för att jag har kollat på Die Hard. Det är så här, fattar vad jag menar? Bara för att man kör Toyota Supra i street race, inte så att man kommer så här, gå ut och köra en high speed heist liksom. Och ni fattar. Hur som, de tog i alla fall bort alla sina bilar ur tv-spel. Så jag tänker att det kanske är någon sån sak som Nissan också har från PR-teamet. Att det är därför de inte går typ ändra färg, eller vet, ändra fälgar, eller ändra färg på fälgarna, alltså. Vilket i sin tur bara drabbar oss som vi pimpar nice Nissan GTR. Och det är egentligen från mitt håll bara skjuter dem i foten. För så här, hade min GTR varit asnice hade de ju kört oftare, eller hur? Det är samma sak för er. Då hade de hellre velat ta den i verkligheten sen i framtiden, liksom. Men om den är ful och tråkig, då vill man inte ha den. Eller fattar du vad jag menar? Jag såg någon sån video på det idag på YouTube, alltså. Men då var det en polisjakt, alltså. Och det här klippet hade typ så här 15 miljoner visningar eller någonting. Det var en polisjakt på en Dodge Hellcat som på riktigt lyckades fly från polisen. Och inte polisen, fast fly från polisen. Det, alltså hastigheten och motorn som krävs för det är inte överdriven. Alltså så här, amerikanska polisbilar, jag vet inte vad de har. Men alltså, ni fattar, det är inga Lamborghinis liksom. Samma sak med så här, svenska bilar. Visst, de är trimmade och starkare, men alltså, på en rak sträcka. Alltså, polisen kan inte hinna, de hänger inte med en M5, liksom. De har ingen chans. Så att, det de inte hänger med, eller det som dock hänger med, är ju polishelikoptrar. Så att, har du en helikopter efter dig, då är det ju bara, då är det ju kört. Alltså, då, du kör inte ifrån en helikopter. Förutom den här bilen, alltså. Då var det klipp på när den här nyhetshelikoptern på riktigt inte hade en chans. Alltså den hade ingen chans. Den jagade efter den här Hellcaten. Och Hellcaten bara körde vidare. Den bara flög därifrån. Och typ alla kommentarer på den videon var bara så här: det här är ju typ i hemlighet en PR-succé för Dodge. Alltså det är deras PR-team och de var så glada för det här. För de gjorde det i videon. De bara, yeah, we see, alltså det, vet det, kamerateamet. De bara, yeah, we got a Hellcat with 700 horsepower running from the police. He's on the freeway heading southbound on I-45. Och så här, ni fattar, de sa vilken modell det var. De sa hur många hästkrafter bilen hade. Och sen så såg man ju den här bilen bara, den zigzackade mellan motorvägstrafiken. Och den lyckades fly därifrån. Alltså han försvann från helikoptern. Helikoptern kunde inte hänga med. Så att det var liksom, det var helt sjukt och helt otroligt. Och jag menar, det är inte... Det är ju inte... Det är nog bra reklam, alltså.
Jag vet inte. De kan ju absolut inte gå ut och säga någonting om det. De måste ju ta avstånd från det där beteendet. Men i hemlighet för deras PR-team, det där är ju bra reklam alltså. Det var ju number one cop escape car liksom. Är där illa. Men jag vet inte, alltså förlåt, men amerikaner och hela det här systemet är så konstigt. Det är så konstigt hur det här funkar, att när du liksom flyr från polisen så ska du få ett helt kamerateam efter dig. De ska livesända hela grejen. De filmar allt. Alltså så här, det blir ju som någon sorts actionfilm som utspelar sig liksom live på tv. Alltså fattar du ifall det var så i Sverige, ifall så här kanal 5 livesänder när någon kör ner för E4 med liksom så här en kidnappad person i bilen. Det hade ju varit helt sjukt. Och sen så går de ut med namnuppgifter och berättar vem det är. Och alltså det är ju så här, det ifall man är störd i huvudet så går man ju igång på sånt. Då går man igång på att man enklare får lite uppmärksamhet i sin källare som man har bott i de senaste 10 år. När du fattar vad jag menar, då blir det så här, det triggar igång och blir det man vill ha liksom. I don't know, jag tror på att när sånt där händer, när folk gör helt sjuka saker och sånt. Alltså, ingen namn, ingenting, utan så här, ge dem inte det de vill ha. Alltså, absolut inte ge dem det de vill ha. Så jag vet inte, jag tror det är helt fel approach att gå ut liksom med livesänd rapportering och helikoptern följer efter flyktbilen och det är bara så surrealistiskt att alltså. Vad händer det här på riktigt liksom? Är det bil? Jag håller på att varva den alltså. Är inte det någon Hellcat eller något? Är det någon Dodge? Någon fyrkantig iskub? Jag vet inte. Jag är inte ett jättefan av de bilarna i verkligheten. Alltså de låter mycket. Men de kan inte vara roliga att köra alltså. Jag gillar Hellcatsen och Demons som de. Med Supercharger. Men det är mest för att de har Supercharger. Jag gillar dem på två sätt. De ser rätt så feta ut. Och sen så tycker jag älskar Supercharger. Alltså den låter så gnälligt. Det låter så nice här. Och sen så jag gillar för burnouts. Det är så en nice burnout bil. Så en riktigt amerikansk muskel burnout bil. Men de måste vara så tråkiga att köra. Alltså så här, du kan inte trycka på för mycket. Du tappar greppet direkt. Alltså du tappar greppet direkt. Du kan aldrig använda bilen fullt. Du kan inte köra. Man kan inte riktigt köra i regnet alltså. Det kan man inte. Du är ju livsrädd för att köra en sån där bil i regnet. Och bara så här. Som jag sa. Det är som att. Tänk att sladda runt ett kassaskåp liksom. Det är det, du kör ju runt ett kassaskåp på 2 ton liksom, eller vad de ens väger. Jag vet inte. Och sen så eftersom du har en VT, eftersom bilen väger så mycket behöver de ha en så sjukt kraftig motor för att kunna ens åka framåt med den där. Så att din försäkringskostnad, otroligt hög. Bensinkostnad, låt oss inte ens prata om det. Ni fattar, det är bara liksom, jag vet inte, det är inte en bil för mig alltså. Jag hade nog gärna typ haft den över en sommar. Alltså någon sån här riktig så här muskelamerikansk bil. Men jag hade inte mycket längre så tror jag. Alltså. Inte mycket längre så. Det hade varit kul att uppleva i alla fall. Jag funderar på vad vi ska göra nu. Vi ska pimpa fler street race bilar. Är det Lambo vi ska gå på eller? Eller köra typ så Audi R8? R8 är inte så dum. För den, jag vet att den är snabb. Mustang Shelby, här är vi. Men alltså kolla. Mustang GT, man älskar. Shelby GT 500, sjukt nice bil. De här älskar jag. Men alltså jämför den här med liksom en fyrkantig Charger, alltså jag vet inte. Det är samma kategori. Men det är, okej, de här 70-talarna är absolut. Men de är nya liksom. Okej, den här var fet. Men det här var också bland det fetaste man har sett. Allt jag säger blir bara motbevisat. Åh, de är jättenice. Det blir bara motbevisat. De är asnice. Det blir bara motbevisat 2 sekunder senare. Okej, den här då. Den här måste vara ful. Det här, exakt, här har vi det. Det här liksom. Alltså 872 hästkrafter. Det är inte ens rimligt liksom. Det är så här, jag vill veta vad den här väger liksom. Den väger ju 4 vanliga bilar. Okej, R8 då. Just nu är den röd med vitt neon. Okej, visual partsen på den är rätt nice. Den är rätt så söndermoddad. Vi kan byta över till den där gillade jag. Front bumper. Fult med en plåthållare. Jag vet inte om man kan ha det på den här bilen. Den ser rätt så okej ut. Jag tycker vi, alltså mods, kolla här, svarta fälgar. Här kan man ju måla om fälgar hur mycket man vill alltså. Nu gjorde inte jag det. Vi sätter på eftermarknadsspelare. Skirts. Nej, den här ser rätt bra. Den här är bra modmässigt. Vi har widebody liknande någonting. Rear wing då. Ska vi sätta på en större vinge? Nej. Okej, då låter vi rear wing vara. Rear bumper, jag tror rear bumper är rätt nice också. Inga avgasrör där uppe. Inga sådana där. Nej, för krall. Eller? Ja, den är för krallig. Eller? Nej.
Nej. Nej. Okej, vi låter rear bumper vara. Det jag dock vill göra är att jag vill kolla efter någonstans. Jag vill ha Need for Speed livery. Jag vill ha Rice. Alltså jag vill ha det här. Nej, det här är lite för. Jag vill ha liksom. Jag vill ha mycket. Inte race. Jag vill ha stickers. Jag vill ha. Ingen sport. Ja, men alltså jag vill ha liksom. Jag vill ha Rice. Jag vill ha. Ni fattar. Och sen så tänker jag någonstans nice neon för att passa till det. Fattar du vad jag menar? Det kommer bli nice. Det kommer bli succé alltså. Jag ska se vad jag kan hitta på alltså. Jag håller på att kolla på Ubisofts egna liveries. Alltså de är inte helt dumma. Typ den här kingen alltså. Kör kingen med typ så här guldigt och sen grönt neon. Blir lite som GTA-bilen i pimpar en dag också. Hade inte tackat nej till det alltså. För de ändå rätt så. Men lite Rise-liknande alltså. Lite så här Fast and Furious vibe på det här ändå. Eller hur? Du kör det eller? Vi kör den 27an. Och sen så color. Någon färg som skriker Rise behöver det vara. Metallic. Krom. Så vi kör någon kromad. Ja, det ska vi. Så vi kör kromat guld eller? Och sen så Vanity. Och så kör vi Underglow. Så kör vi någon ljusblå för att matcha. Blue. Har vi någon turkos eller? Nej, jag vill nog ha helt fyrkantig ljusblå. För alltså, se att vi kör den här neonen. Då blir den blir för Crew 2. Det här är mer så här Rise. Fattar du vad jag menar? Vi har lite röda detaljer på bilen. Så det är bättre med rött nivån då. Så matchar vi det röda. Nej, det blev inte bättre. Okej, har vi några mer vanity items som ska på? Ska vi smaka på något däck eller? Ska vi, alltså jag vet att jag alltid gör det. Jag ber om ursäkt, jag kommer göra det igen. Vi sätter på bara slicks. Jag vet, det är så nice. Alltså jag älskar det. Det är det bästa i världen. Och så neon då. Då kör vi turkost. Kör den här då. Dark blue. Nej, vi kör den här. Dark cyan nitro. Den är säkert bra. Underglow window tints. Jag tror vi har en liten Rise-mobil här alltså. Eller hur? Den här är inte så dum. Ska vi kolla? Den är snabb också. Riktigt snabb. Den här var ju... Och jag gillar inte det röda. Jag gillar inte alls det röda på bil. Kan vi ta bort det på något sätt? Jag ska kolla för vi kan göra det. Annars asnice. Annars asnice verkligen. Alltså det går typ inte. Det här är den som man kan få bort det på. Då är vi lite där fram. Men typ vi kan inte ha någon... Det finns ingen biffig front utan det röda tyvärr. Okej, så att det är där annars är okej. Så är det skirts. Nej, skirts. Vart är det sista rear fender? Åh, där kan man få bort det. Ej, tack. Okej. All right, så att vi toppade fronten gjorde vi. Lite tryst. Men annars så... Ah, nice. Att vi har bara lite röda detaljer kvar. Ej, nitron passar ju fett bra till neonet också. I like. Ah, jag gillar. Det här är fett. Det är... Den är fulsnygg. Alltså missförstå mig rätt. Det är inte ultimata Ryzen. Men den är ändå lite... Alltså det är Need for Speed vecka. Vi måste ju göra temat. Vi kan inte komma in... Förlåt oss vara ärliga. När bilen var röd i början. Den var skitsnygg. Alltså jag kollade på den några gånger. Jag bara jag vill låta den vara så här. Men det ska vara Ryzen. Det ska inte vara clean. Det ska inte vara snyggt. Det ska vara Ryzen baby. Har vi en part här uppe? Det har vi. Och den här bilden också lite tråkiga mods. Alltså den är mycket mods, men mycket så här. Man hade velat ha lite bättre spoilers, lite bättre bakdelar. Det hade gjort den perfekt alltså. Men jag gillar den, jag är nöjd alltså. Oj, jag ska ta bort röda röken. Och det såg ju bara sjukt ut. Okej, bort med röda röken, på med bättre delar. Och sen är vi good to go alltså. Tycker jag om sådana här veckor när det är så här tema. Ja, det är lite mörker också. Tänkte precis säga det ifall det är... Åh, kör på bana. Ja, jag tror att det var slicks. Men jag gillar såna här veckor när det är så här teman liksom. Det är så här, men så här street race tema nu. Det är så här den var alltså kolla. Det är bara massa RX7 och RX8. Ej, vad nice. Det är bara massa risers här. Jag älskar det här. Det här är awesome. Nice. Det är så här det ska vara. Såna här nice tema veckor. Inte så här men förra veckan då vi hade så här motorveckor och bara så amerikanska klumpar man bara ja. Alltså det var jag vet inte, den var lite tuff den veckan. Så den här veckan är nice med bara så street race och man får köra R8:or och... Eller egentligen du får köra vad du vill. Alltså, R8:an, Lambon... Det är de snabbaste i street race-klassen va? Jag tror det är bland de snabbaste. R8:an är grym. Jag tror det är Lambo Performanten som är den snabbaste. Jag tror det, men R8:an är verkligen up there bland de bästa. Jag är nöjd med den. Den blir fet. Den passar in på street race. Ja, men det... Till en viss gräns passar den in alltså. GTR passar in lite bättre. Men den var lite allmänt ful alltså. Fattar du väl det? Den var lite knepig bara. Men på riktigt. De här alltså Crew 2 liverserna. Deras egna. De får man inte sova på. De var inte dumma alltså. De hade mycket så här.
mycket, oavsett om man bara vill ha typ en flagga eller om man vill ha en typ så här racing stripes eller bara typ som vi bara hittar någon så här söndermoddad lite risigt. De hade mycket att välja på. Och ni hittar dem under exclusive. När ni in och ska måla om bilen och man så här letar typ så här top 100 liveries och sånt, så finns det en tab som heter exclusive. Där inne hittar ni dem. 222 kommer vi in på, jag vet inte ifall det är, jag tror det är helt okej. Det borde jag ändrade om bildelarna på den här. Åh nej, okej. Snabb retry. Okej, nu över 2 sekunder, 15 000. Okej, det här eventet var, det är verkligen så här 1 sekund, 2 sekunder i all skillnad. I alla fall över 100 000 strecket nu. Good stuff. Jag gillar loggorna och sånt. Ser ni hur de så här ändrat om alla, alltså hela bakgrundsbilden? Typ så allt vi ser nu. Det ser asnyggt ut. Okej, vi har drift event, vi har hypercar. No restriction. Är det hypercar och... För här är street race och touring car, eller? Jag är så förvirrad. Här är TC. A. Är det Alfa Grand Prix? Okej, så Alfa Grand Prix och hypercar. Här är street race, no restriction. Så vi ser vad det här är för någonting då. Stage 01, New York till Daytona. Okej, det är långfärdsrace igen alltså. Ska vi köra? Vi kör vår... Kan vi inte bara sortera efter favorite? För vi har ju Audin som... längst bort här borta. För den har ju såna bra delar på så jag tror att det är bra val för långfärdsracet. New York till Daytona så att det är några minuter. Jag tror inte den är jättelång, eller? Jag är inte säker. Okej, okay, USB Tour. Let's go. Vi tävlar mot en röd plastraket alltså. Jag vet inte vad det där var. Jag försökte göra det här om dagen förresten. Jag försökte lära mig lite om IndyCar alltså. För er som inte vet vad det är typ så här amerikanernas svar på Formel 1. Alltså så fattar jag det. Och alltså typ rätt så liknande bilar fast som har stained cockpit. De har så här fighter jet cockpit där. Och banorna de kör på är så tråkiga. Alltså det är bara runda cyklar i princip alltså. Det är bara liksom runt och runt och runt. Det är som så här NASCAR-banor. Det är bara, det går runt. Det går runt. Och det är, jag vet inte. Det var där jag tappade intresset. Jag bara, okej, jag kommer in. Det här är ingenting för mig. När jag såg vilka banor man kör på. För så här Formel 1-banor, det är så här banor man känner till. Och det är så här, det är bra kurvor, bra raksträckor. Det är mycket som händer. Men de här IndyCar-banorna, alltså det var de loppen och ruttar de hade. Det var bara cirklar alltså. Det var bara cirkel. Typ så här, mesta av racen var bara så här runda cirklar. Så jag vet inte, ifall det är någon av er som kollar på IndyCar, alltså droppa jättegärna en kommentar med varför. Alltså varför kollar ni hellre på det, typ F1? Eller kollar ni på båda? Det var fett kul att höra. Men jag vet inte, jag kanske får erfara någon gång i framtiden. Men för amerikanerna, det där är stort alltså. Det är deras grej liksom. Amerikanerna är inte jätteinsatta i F1. Men i IndyCar, det är där de jobbar liksom. Alltså de här racen är riktigt roliga. Jag tappade fokus i att jag tänkte på helt andra saker. Det var som hände. Så att vi får se vad för poäng vi får alltså. Vi är 6 minuter nu. Det är alltså inte ett långt race. Men alltså jag börjar tänka på annat. Alltså jag har så mycket grejer i huvudet just nu. Men jag vet inte. Har ni märkt av det eller? Jag hade så jobbigt i vintras. Alltså i vintras jag blev hooked på TikTok. Alltså jag satt och kollade hela tiden. Det är diskbrock. Men det var för såhär. Jag låg på golvet och typ såhär gjorde övningar för diskbrocket. Och typ såhär låg och chillade. Och då är det såhär nice att typ såhär ligga och scrolla på TikTok. 121 000. Okej, tack gode gud. Så att det var liksom så här, det var aschill då, men jag märkte typ när jag hade kollat på så här TikTok, för så här, det är, alltså det går så snabbt nu vet, det är så här 4 sekunder man bara, jag vill inte kolla på den här videon, 2 sekunder, jag vill inte kolla på det här, nästa, återbox, alltså man tappar ju all koncentrationsförmåga man haft, alltså det blir liksom, man blir ju, ni fattade väl, eller visst är det inte bara jag? Så att jag vet inte, det tog ett tag att få tillbaka den här koncentrationsförmågan. För efter det, alltså så här att kolla på serie eller liksom sånt. Man bara var långsamt allt går. För att man är van att allt går i 300 km i timmen liksom. Det blev ju verkligen, alltså det blev verkligen högre feel än vibe. Så att, jag vet inte. Ifall ni märker av att ni har dålig koncentrationsförmåga och ni kollar mycket TikTok. Be careful alltså. Be careful. Kan vi få, sorry bro, jag måste köra om där. Jag är ledsen. Kan vi, tack. Kan vi... Okej, nice. Det där var inte den mest clean omkörning vi gjort, men... Vi behövde förbi. Jag vill inte krocka. Kom igen. Okej, första try. Let's go! 13 000, är där... Nej, just det. Man måste ana när jag gjorde fel. Jag gjorde jättebra på den här. Vi gjorde perfekt. Men vi gjorde den med... nej. 122 000. Alltså, det där räcker faktiskt, för att vara ärlig. Men vi gjorde den med vår snabba båt. Vi ska göra det med vår poängbåt. Vilket är den här, då?
Det här är inte lika kul. Alltså, den här är jobbig att köra. Den här är så stor. Den är så stor den här båten. Det är en Silja Line alltså. Hallå, jag fick världens sug häromdagen förresten. Att åka typ Silja Line eller åka så här kryssningsfartyg. Alltså på riktigt. Jag blev astaggad på att köra en sån här. Åka till Tallinn och vara där en dag och sen åka hem. Och bara typ så här ligga och dega och typ. Oh, alltså den är så jobbig den här. Bara ligga och dega och typ så här kolla film på hytten och typ så här käka äcklig buffé. Alltså buffén är ju äcklig, eller hur? Visst är det? För allt smak, alltså deras ägg. Man bara, är det här ägg eller är det någonting från Tjernobyl? Liksom? Jag vet inte, det kanske finns vissa båda som är bättre buffé. Men när jag var där förut, det var inte helt hundra alltså. Det var inte helt hundra. Jag åkte på någon kryssning med min farsa när jag var typ så här 10. Och det var så mysigt alltså. Det var så mysigt. Och vi åkte både till Riga och till Tallinn. Jag tror att Riga var det som var nice. Jag tror det var Riga som var riktigt nice. Jag tror Tallinn tyckte inte någon av oss jättemycket om. Jag tror det var det. För Riga, det hade sen, vi var på någon sån här nice marknad med någon sån här nice typ så här gammal flyghangar. Vi åkte upp på någon sån här ashögt torn. Det var någon sån här skybar på typ så här våning 30. I Riga var nice. Vi hade bra hotellrum också. Jo, för det var fett mysigt. Jag vet inte hur man kan göra det med tanke på allt i världen. Men ifall det går, alltså kryssningar, det var ju en mysig grej alltså. Riktigt så här svensson grej. Men det är mysigt alltså. Man kan inte klaga. Man kan inte klaga. Jag håller på med escape nu. Det är Regera som... Oh, han kommer in mycket snabbare än vad vi gör. Vi får kolla för kanske måste ta någon längre väg därifrån. De här escapes, jag känner igen den. Vi har kört den förut för länge sedan. Jag är inte säker på vad rutten är. Det jag är säker på dock att det är Regeran som gäller. För att den har... Det är en hybrid. Den har ju en växel. Så att den är jättebra på offroad event. Jag antar att vi bara ska lägga ruschen så här då. Det jag följer efter nu är Surav som är världsrekordet på 19 000 meter, vilket är overkill. Vi behöver nog inte ha så mycket. För de escapesen, alltså ska du ha världsrekordet behöver du åka hela vägen. Men ifall du ska ha 155 000 eller 150 000 poäng behöver du absolut inte köra så långt. Kom igen, vi behöver åka upp på här. Kolla, kom igen, hinner vi? Är det för sent eller? Snälla, det kan vara för sent, det kan vara för sent. Jag vet inte, okej, det var för sent. Vi behöver mer fart där alltså. Så att vi, just det, flygplan man gör. Så är det, man byter till flygplan. Okej. Okay. Favorite, så här, vi måste ha favoriten. Och sen så får vi swappa här. Till den där. Inte den. Absolut inte den. Vi får swappa till typ den här får det bli. Rocket, kör den här. Och sen så får vi dyka in som någon raket. Alltså här, dyka. Snabbt runt. Och sen... Jag kommer inte ihåg hur länge sedan jag gjorde det. Den eller? Perfekt. Wow, kolla, nu har vi samma sätt som han. Okej, det här kommer gå mycket bättre. Och så bara rakt in. Ah, jag tog lite dålig väg, men det funkar nog. Oh my god, vi är över trädet. Kom igen. Oh, tack gode gud. Vi gled av träden där. Det här är den svåra delen tror jag. Okej, vi måste bara hålla oss borta från röda sviken. Och när ni är i luften, försök att boosta när ni är i luften. Så är för någon chans att boosta, ta nitro när ni är uppe i mid-air, då är det perfekt. Vi åker så långsamt, 170-160, vi tappar fart. Kom igen, snälla ta oss upp. Jag är vägen framme precis. Jag ber. Kom igen, 150. Kolla hastigheten nu. Kolla direkt, vi kom upp på lite grus alltså. Och där är ändå grus, det är inte ens asfalt liksom. Där hade vi trä och vi körde snabbt som helst. Vi får se ifall det här räcker för att ta oss ifrån... Jag vet inte vad det gör det alltså. Jag vet inte. Den kommer i kapp snabbt. Vi har asfalt precis här. Oh my god, vi har asfalt precis här. Snälla. Åh nej, 3500. Det är precis att man måste göra allting perfekt när man ska klara sig asfalten. Och sen en kurva. Ja, den här är lite knepig alltså. 115 000. Okej, den var inte så knepig. Vi behöver inte mer än det. Det där räcker absolut. Hade varit en platen och sammet för de bilar något hade varit tvungen att svettas. Men inte nu alltså. Det är drift i Circle Pit. Är inte det ett rally-event eller? Okej, vi får se. Det är det. Oh my god, nej, vad är det här? Nej, det är inte drift event. Vad är det här? Det är ett race. Oh my god, nej. Jag har ju lagt alla våra bra driftdelar på. Oh my god, det här var inte vad jag förväntade mig med den här. Oh my god, okej, vi kör ett drift. Vi kör en driftbil på ett rally-event. Jag trodde vi skulle drifta. Jag skulle precis säga att jag är så taggad på att vi nästa vecka när vi får silver, att vi kommer ha jättebra delar till drift. Och bara så här var asglad över det. För förra veckan så satt vi strugglade med drift. Vi körde Mustang drift alltså, det var knepigt. Men okej, okay. Ja, blev McLaren rally drift event.
Jättekonstigt. Väldigt skumt att jag klagade. Det var ett kul dock. Vi kör i alla fall vår McLaren 12C. Jag tyckte jättemycket om den här bilen när den släpptes förut. Alltså 2010-2012 eller när den kom. Men den har inte växt på mig. Alltså den har åldrats dåligt. Jag tycker mycket mer om deras... Alltså baken på den är det som förstör. För fronten... Eller alltså den ser bra ut. Det gör. Jo, den är snygg. Men jag tycker de nya McLarensarna har sprungit iväg från det här alltså. När de släppte P1-an, alltså den är en helt annan liga liksom. Alltså den, och det nya formspråket de har. Så att jag tycker de nya är 650 och alla dem. Jag tycker mer om dem. Speciellt med baken alltså. Speciellt med baken. Men den är fortfarande schysst. Alltså fortfarande schysst, men inte lika som de nya. Det här är dock den sista hypercaren vi köpte i Dakroto. Ja, så jag fick den. Jag får någon som kommenterade idag. Jag fick en kommentar på en gammal Crew 2-video. Jag brukar få det. Det är fett många som fortfarande kollar på de gamla videorna. Askul. Men då i alla fall så var det någon som kollade på videon som var så här: köper sista hypercaren i spelet. Jag bara, i vilken är det? För jag kommer inte ihåg vilken som var vår sista hypercar vi köpte. Men det var den här alltså. Det var 12C. Ja, nu har jag den här driftversionen. Men jag förstår varför hypercar-versionen var den sista hypercaren. För jag tror att vi hade köpt driften innan. Och då är det så här, vad ska man göra för mods på hypercaren? Och så här, alltså jämför konkurrensen för hypercar-bilarna i spelet. Alltså vi har Koenigseggs, vi har Lambos, vi har Ferraris, vi har konstiga egoistor, ni fattar. Och sen när man säger McLaren 12C hypercar. Inte jättelockande, alltså det är inte jättelockande. Så att jag fattar att det var den sista vi köpte. Men jag tror inte den var så farligt dyr. Jag tror den är säkert dyr, men inte så här, alltså inte 4 miljoner liksom. Inte 4 miljoner. Får se vad för hypercars vi får nästa säsong också. Ifall vi får några nya, förhoppningsvis vi får. Oj, vilken meningsuppbyggnad det var. Men vi fick ju den här säsongen fick vi ju två nya Bugattis. Vi fick ju Cheva Pichin och den gamla EB110, vilket var askul. Det var två jättebra Bugattis. Men båda hade mycket mods, så båda gick att göra unika. Vilket jag verkligen uppskattade. Så att vi får hoppas på nya feta buggisar, eller inte buggisar, men nya feta hypercars till säsong... Jag vet inte, det är 5 va? Jag tror det är säsong 5 som nästa. Det hade varit... det kan inte svänga. Nu märker man att det är driftbil. Det hade varit riktigt kul. Jag är jätteorolig för vår poäng förresten. Jag vet inte vad vi kommer få. 2,55. Oavsett vad vi får så tror jag att vi är helt lugnt. Alltså även fast vi får 50 000 poäng så har vi Platinum. Men... jag vet inte. Få se. Kom igen kompis. 130 000. Oh my god, vi gjorde jättebra ifrån oss. Skojar du? Vi är på rank 300 i världen. Ej, vad sjuka vi är. Vi är ju bäst. Jag hade ju på driftdelar på den. Jag hade inte Nitro Chemist eller något. Jag hade rena driftdelar. Vi ligger på rank 600 i summiten. Det är rätt så spikat. Vi kommer få Nightfall Underglobe, mina vänner. Riktigt soft. Nästa vecka så syns vi. Då är en ny uppdatering. Jag ser jättemycket fram emot det. Så att tagga in för det. Ha en fett bra helg. Ha det bra tills dess. Så syns vi här, mina vänner. Hej då.